Nässeldjuren finns det två sorter av. Dels finns det polyperna som är fastsittande, men det finns även de frisimmande medusorna. Och en polyp, de är fastsittande. De har en enkel konstruktion med en enda öppning. Medusan som är frisimmande har samma kroppskonstruktion. En enkel kropp som till mestadels består av vatten och en öppning och en enkel kroppshåla. Den här kroppshålan är en maghåla. Där samlar den in föda för att bryta ner den och få ut näring ur den. Eftersom den bara har en kroppsöppning så kommer födan att komma in genom samma öppning som avfallet kommer ut. Nässelceller. Det är så att båda polyperna och medusorna har nässelceller som de använder både för att jaga men även för att försvara sig. De här hänger på tentaklerna som sitter under medusan eller på ytan av polypen. Och de används av medusan för att jaga små fiskar och vattendjur, fångas in och dödas och sen transporteras de in i maghålan. De här nässelcellerna är egentligen en fantastisk konstruktion. De sitter till exempel i tentaklerna och när någonting rör dem då kommer de blixtsnabbt att skicka ut en liten gifttagg som tränger in i bytesdjuret och avger ett gift. Och det här giftet är farligt nog att kunna vara dödligt för människan. Och det används då både för jakt men även i viss mån för att försvara sig. När de ska fortplanta sig då gör de så att de får ha yttre befruktning. Det innebär att könscellerna släpps ut i vattnet och träffar på varandra fritt ute i vattnet. Och när könsceller från han och hona av rätt art möts då blir en ny individ till.